repas den här symfonin hittills då? Bra fråga, men det kanske blir en månad ändå. Ja, men det är ju bra. Det är mer än vad Kiss gjorde till Kiss Cruise akustiska, för det var bara 5 minuter. Så att det är ju bra, så då finns det ju hopp i alla fall, märker jag. Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ja, det här är omstart nummer 2, för den första föll totalt i den här roliga podden om den 6 december, där vi ska prata om The Elder som kommer ha en föreläsning utav Alex Bergdahl som är med i programmet. Välkommen Alex. Tack. Och Robert Maid som ska spela The Elder på kvällen den 6 december. Och jag hann göra i min första presentation där en kort att det här var ju inte mitt favoritalbum, så att jag kommer väl känna mig plågad där, Men det är mitt. ja, det är är ditt favoritalbum. Det är ditt, det är inte mitt. Och vi får väl hoppas att jag kanske har blivit mognare och förstår det bästa av det. Men vad ska ni bjuda på? Ska vi börja med Alex? Vad kommer du bjuda på den 6 december? Jag kommer att bjuda på en genomtänkt genomgång av vägen till The Elder och eftermälet. På ett sätt som ingen faktiskt har upplevt detta förut, eftersom den enda som tidigare har pratat om The Elder på någon form av scen, det är ju jag och Carl Linnaeus för 10 år sedan. Då hade vi en timme på oss i Stockholm på Kissing Time, hette det väl då också, va? Det här första Kissing Time som låg i någon slags industrilokal. Ja, Kruthuset. Kruthuset hette det kanske. Ja. Och då hade vi en timme på oss och vi kunde visa upp lite prylar. Så 10 år så händer väldigt mycket. Och det som publiken kommer att få först i Gävle den 5:e idag och sen så imorgon i Stockholm den 6:e, det är en fruktansvärt stor genomgång av hur fort allting gick, och det tror man inte. Men också hur kaosartat allting var alltså från början till det faktiska slutet. För det finns ett början och det finns ett slut på historien om The Elder. Jag var på en presskonferens i Oslo i oktober 1980. Och då sitter det 4 stycken osminkade herrar på en scen som man inte får fotografera. Och där sitter de och säger på fullaste allvar, både Paul Stanley och Ace Frehley säger angående när blir nästa platta, vad kommer nästa platta vara? Och då säger både Paul och även Ace att det kommer bli det hårdaste någonsin. Vi lovar. Punkt. Och sen var det kaos. Är det så jag ska uppfatta det, Alex? Ja och nej. För kaoset kommer på våren. Det går inte att... Jag tänker inte berätta storyn jag ska dra på scen. Nej. För det är väldigt, väldigt många detaljer som handlar om grejer som egentligen började redan 77, som kulminerar på våren 81 och förändrar spelplanen för Kiss helt och hållet. Men det betyder att de som är så pass lyckligt lottade att de har en biljett till din föreläsning, antingen i uppåt halv Norrland någonstans eller i Stockholm, de kommer kunna få svaret på det här. Vad hände egentligen? Ja, absolut. Eller? Det är hela tanken. För det vi vet och minns, det är ju att Ace i Fyllan och Villan gick runt och sa till alla som ville lyssna att it's gonna be heavy metal man, är väl citatet. Och så blev det inte heavy metal man, utan det dröjde ju en skiva och då var han inte med längre. Och på det som händer under det där året, det är det
det är det vi ska bena ut i den längsta föreläsningen jag har gjort någonsin, vilket tyvärr bara sker i Stockholm, inte i Gävle, för där är det en lite nerbantad förpremiär. Ja, där är det en vanlig biblioteksföreläsning och då är det inga tvåaktar och så vidare. Men till Stockholm så blir det hela showen. Hur kommer det sig att det blir 2 akter i Stockholm? Är det att de har För beställt det? Eller? Nej, jag vill göra det. Du vill göra det? När Glickman och Marx hörde av sig så sa jag när en dröm om att få berätta hela historien om The Elder en gång i mitt liv. Men då behöver jag behöver över 2 timmar, jag behöver göra det i 2 akter för jag måste ha en paus i mitten. Och det tyckte de var en jätterolig idé och så men vi kanske skulle få någon till att spela musiken då, och så sa jag det där får ni reda ut själva för det kommer jag inte att palla med. Och det gjorde de ju, eftersom vi sitter här 4 stycken vackra ynglingar i sina bästa år och Robban på plats som ska spela The Odyssey på scen, och det är fan inte många människor som har gjort. Nej Robert, du ska ju ta över sen efter Alex, när vi har haft väl är det ungefär en 2 timmars paus vi har haft efter Alex här för med 2 eller 2,5 timmar och sånt där. Då ska vi träffa dig där på Debaser, någonting hette någon avdelning, lite mindre avdelning där. Och där ska ju du då spela hela The Elder-skivan. Ja, precis. Och när vi säger ja, då är det jag med ett band såklart. Ja. Det blir ingen one-man show där. Det hade varit spännande ju annars. Ja, för spännande kanske. Men jag har dragit ihop ett gäng och ja, vi ska göra vårt bästa. Och vi kommer göra det på vårt sätt lite grann. Vad det innebär får vi se. Jag vet inte riktigt själv. Men vi repar låtarna. Och hur länge har du repat den här symfonin hittills då? Bra fråga, men det kanske blir en månad ändå. Ja, men det är ju bra. Det är mer än vad Kiss gjorde till Kiss Cruise akustiska, för det var bara 5 minuter. Så att det är ju bra. Så då finns det ju hopp i alla fall, märker jag här nu då. Ja, det är lite mäckigt kan jag tycka. Inte alltid för att det de gör är svårt, utan snarare för att arrangemangen skiljer sig rätt mycket från typiska Kiss-låtar. Så att man måste ju verkligen ha tungan rätt i mun. Och sen om man vill försöka backa upp med kör som de spelar samtidigt, så är det lite simultanförmåga som ska sitta och sådär. Så att det är lite mycket. Men vad betyder The Elder-skivan för er? Den har varit topp 5 för mig sedan jag var 7 år tror jag, ungefär. Ska vi säga 83, 84. Ja, min kusin och jag fick köpa varsin skiva. Min moster betalade. Han köpte Love Gun, jag köpte The Elder. Vi spelade av varandras skiva. Det stod Kiss på båda skivorna, alltså var de bäst. Och jag har lyssnat oförtröttligt på både Love Gun och The Elder sedan den dagen. Och det har blivit så att i och med att jag har svårt att särskilja längre på vilka skivor med Kiss jag egentligen tycker om på riktigt och vilka jag tycker är intressanta eller att historien är intressant och så vidare. Och The Elder är en typisk sån. Hade jag hört den skivan helt ny idag med ett annat band hade jag antagligen inte brytt mig alls. Men när nu historien är, när 1981 är det absolut mest intressanta året i Kiss historia förutom 73. Absolut, tveklöst. Det finns inget annat år som är så konstigt och så roligt att leta i och forska i och fråga folk om och så vidare. Och det är nog det som gör att varje gång jag hör The Elder idag så blir jag påmind om hur jävla roligt det är. Allting som händer månad för månad, vecka för vecka och dag för dag ibland. Ni kommer få flera nya datum och hänga upp era liv på som ni kan börja fira sen att fan det var ju den där dagen 81 som det hände som påverkade detta sen och då måste vi fira det med ljus och schwarzwaldtårta. Och Alex sa att vi även skulle fira den här dagen som vi nu har fått ett fast datum på också. Så att jag tror det är det som är The Elder för mig. Det är
tiden snarare än de 40 minuterna musik som jag tycker jättemycket om, tror jag. Men jag tycker om tiden och jag blir så genuint in i hjärtat lycklig när jag hör skivan och läser om den tiden. Så det är det som The Elder betyder för mig. Ja. Det var men hur gammal var du då? Jag måste ha varit typ 7 år, måste ha 7 varit år, 83, okej. nej 84. Ja, då är man väldigt påverkad utav alltihop också i 7 års ålder. Där. Det finns ju en uppsjö med olika konvolut till The Elder. En del kan man vika ut, en del kan man inte vika ut. En del har låtarna i rätt ordning, en del har låtarna i fel ordning. Vissa har rätt på omslaget och fel på skivan och är säkert tvärsom. Och så har vi japanerna som de är som de är. Kommer vi få någon redogörelse för vilken upplaga är rätt? Och är det med affisch eller utan affisch? Eller spegelvänd affisch eller inte spegelvänd affisch som gäller? Alltså, jag har så mycket frågor. Alla konvolut är rätt. Problemet är att man valde att göra om skivan när konvoluten var tryckta. Alltså gatefold eller icke gatefold och innehållet och så vidare. Spegelvänd affisch, det är Sverigepressen väl, och rättvänd affisch är Norgepressen. Eller om det är tvärt. Nej, spegel med Kiss-poster, då är det spegelvänd affisch. Så som jag har fått det förklarat. Jag har bara en själv, jag har den spegelvända. Som jag fick av en lyssnare, för jag har aldrig ägt en sån. Jag har bara sett den på bild att det ska stå med Kiss-poster. Och då var där en som hörde av sig, jag har 2, jag skickar en till dig. Det var väldigt fint. Det var ju snällt. Det var ju snällt det. Och sen är det ju, de tryckte omslag och sen bestämde de sig för att göra om låtordningen. Alltså efter att, för du trycker inte omslag samma dag som du ska skeppa ut den, utan det görs ju ett tag i förväg och så vidare. Och då bestämde man sig för att göra om hela innehållet. Och Japan är ju en historia för sig, men det kommer att få sin mycket tydliga förklaring. Med lite handgriplig fakta och grejer man kan pilla och peta på om man tar sig ut på scenen och vill bli nerbrottad av mig. Jaha, okej. Det låter farligt det där. Robert då, vad har du för synpunkter på, eller hur uppfattade du The Elder? Ja, när den kom var jag inte påtänkt, men jag kommer ihåg när jag fick den, det vilket jag inte gör med alla skivor faktiskt, för att det var rätt många skivor jag fick på relativt kort tid. Men jag kommer ihåg att jag hade läst när Kiss var 96 hade jag gillat Kiss i 1 år bara, och då hade jag läst någon av de här artiklarna där de går igenom alla skivor lite, så jag visste att The Elder var den konstiga skivan, kan man säga. Och så fick jag den i julklapp, kommer jag ihåg, hemma hos min morfar, bara för att jag ville ändå ha alla skivor, och så satte jag igång den i CD-spelare där, och det var den remasterade, så att det var ju rätt ordning då, får man väl säga, storymässigt. Och jag kommer verkligen ihåg när man drog igång den och tänkte så här, men ska jag inte börja snart? Och sen när den där melodin börjar, bara, oj, det där var inte en gitarr. Det här var verkligen konstigt. Men, Oj, det där var inte en gitarr. Fan, vilken bra mening. Om jag någonsin gör ett The Elder-avsnitt igen till podden så ska det heta, oj, det där var inte en gitarr. Och då vet du, Robban, det är du som har kommit på titeln till det poddavsnittet. Ja, det är en bra beskrivning faktiskt. För det var väl ungefär som jag själv tänkte när jag hörde det första gången. När man har hört den här låten, jaha, det var konstigt, jaha. Men sen med åren så har den ju växt på mig, och precis som för Alex så är det faktiskt en av skivorna jag har lyssnat mest på med Kiss. Det är The Elder och Hot in the Shade ligger jättebra till hos mig, och jag vet inte varför. Ibland är det som att ibland när jag är på humör kan man dra fram någon greatest hits och komma på att det här är jättebra, men ibland så blir det för mycket av dem, och då är det härligt att dra igång det äldre. Alltså. Men är det inte bara att ni vill vara udda och tycka lite udda jämfört med alla andra då? Det är ingenting sånt fåfänga att man... Nej, för mig handlar det väl om att jag tycker att det genuint är bra musik. Sen så tycker jag ju inte att det låter som Kiss, och hade jag levt
när den släpptes hade jag garanterat blivit lite besviken, för det är ju inte så här jag egentligen vill att Kiss ska låta. Men jag tycker att det är en bra skiva, så om man bara kan tänka bort Kiss Ja. lite och bara lyssna på musiken, så jag tycker Paul Stanley alltid har skrivit bra melodier vad han än håller på med. Jag har aldrig hört han göra något tokigt. Kanske Read My Body då, men annars är det Ja, det var den väldigt här, vad stabilt. hette den? Stoppa in exet i sexet eller vad det var. Ja, det gör ingenting. Den är, den är fruktansvärt dålig tycker jag. Uff. Men du har en poäng där, Marco, för världen är full av skitnödiga musikintresserade som... Ja, jag tycker bara om första demotejpen, sen sålde de ut sig. Alltså, och jag har själv varit sån. Jag kastar inga grisar i glashuset här. Jag har själv absolut varit sån. Jag minns dessutom ögonblicket när jag faktiskt bestämde mig för att nej, vänta nu lite här. Jag ska bara tycka om det jag gillar, och det jag inte tycker om, det tänker jag inte gilla heller. Och vad någon annan människa i världen tänker om det är för mig nu, från och med denna sekund, fullständigt totalt ointressant. Och sen dess har jag levt efter det. Och det är därför jag har liksom signerade Solstollar-skivor och allting i samlingen. Och jag bryr mig verkligen bara om det jag själv tycker om. Och jag ägnar inte någon annans åsikt om vad jag tycker om en endaste tanke. Och det är fan det bästa. Och det är också då det utkristalliseras. Det är därför jag har sålt av en del av skivsamlingen. Jag har växt ut med att man skulle ha alla skivorna med band man tyckte om. Men varför skulle jag äga Never Say Die med Black Sabbath? Jag tycker det är en undermålig skiva, även om jag gillar bandet Black Sabbath. Så den har jag åkt. Liksom. Eller varför skulle jag äga Bowie-skivor när band kan ha dem i sin samling? Det är en lösning på det är ju ett sätt att tycka också. Nej, men jag tycker det är en relevant fråga och någonting som det faktiskt pratas ganska lite om. Därför att tittar man idag på, det finns en väldig elitism inom musiken fortfarande, och den tycker jag är rent förfärlig. Och återigen, jag har varit där själv, men det är också därför, tänker jag, som jag kan be om ursäkt för att jag var dum i huvudet en gång, men jag kan också säga att jag har i alla fall bättrat mig. Ja, för det kan jag säga att den resan kan man följa faktiskt i din podd. Och den, från första början till idag, då hör man den här resan när du själv säger att jag tänkte så förut, men idag gör jag inte det. Nej, och det skulle behöva tänka så. Fler skulle behöva tänka lite mer på det. Det är sunt tänk tycker jag. För att döma något, det är som vi pratade förut om Peter Criss. Jag tyckte inte om Peter Criss soloplatta 78 och hatade Out of Control. Idag tycker jag faktiskt att de är bra. Vad det beror på, om jag har mognat eller vad tidens tand har satt sig i spel. Jag tror nog att det är jag som har mognat och är mer otaglig mot musiken. Jag gjorde samma resa som Alex där lite, att jag blev hårdrockare inom situationstecken och då var man ju hårdrockare, så att då var det ju det man skulle lyssna på, tyckte jag. Och jag vet inte varför jag tyckte det, för det var ju ingen som sa åt mig att det skulle vara så. Och innan jag blev hårdrockare så älskade jag Michael Jackson. Och jag kommer ihåg det. Jag tror jag var runt 25 år när jag hörde Michael på radion eller något. Och jag bara tänkte, jösses, jag tycker att det här är så bra. Varför har jag inte lyssnat på det här för 10 år? Jag älskar det här. Och då var det precis som att bara polletten föll ner så här från en dag till nästa. Att jag ska ju lyssna på det jag gillar bara. Och inte men då måste jag bara fråga, varför tryckte du bort Michael Jackson? Var det bara för att du skulle gå in i den här hårdrocksrollen då? Jag var hårdrockare. Jag gillade Kiss. Men det var inte bara helt negativt, för det ledde till att jag sökte mycket bra hårdrock och utforskade den genren. Så när jag puttade bort mina gamla favoriter som Michael Jackson och Boppers, så hade jag jättemycket plats över, och då upptäckte jag jättemycket bra hårdrock. Och sen när jag återvände till barndomsfavoriterna, då hade jag ju jättemycket bra att lyssna på. Det blev bra till slut. Ja, för min egen resa jag har varit väldigt spretig från första början. Att när hårdrock och syndkriget var där på 80-talet är okej. Det förstod jag aldrig. Varför skulle man inte kunna gilla syntmusik samtidigt som man gillar hårdrock? Det har jag aldrig förstått. Så att jag har alltid varit en allätare på det. Är det bra så är det bra.
Så att det är bra inställning. så för mig är det väldigt enkelt på det. Sen kan jag ha mognat med åren och ha lättare att ta till med krångligare skivor idag faktiskt. Men sen finns det ju artister jag absolut inte förstår mig på, som vissa hyllar jättemycket, att det ska vara så bra och det är så här. Nej, då behöver inte jag tycka det. För att alla andra tycker det överhuvudtaget. Det som vi också har konstaterat under den här poddens gång, det har ju varit det att de som kallar sig för Kiss-fantaster eller Kiss-fans, vad det nu är för någonting de heter, de har ju en otroligt spretig musiksmak. Så att Robert, om du vill gå tillbaka till Michael Jackson så har jag en komplett uppsättning dubbletter av hans CD-skivor. Så att, snyggt. Och Alex, går vi vill inte ända Robert... tillbaka till Jackson 5 då, eller? Nej, om det står M. Jackson på skivorna, då har jag dem. Snyggt. Men, och vill du Jackson inte ha 5. dem, så Alex, du har säkert en plats i ditt hjärta för inte det, nej. För några år sedan så kom det en The Elder-tolkning. Nu är jag så jävla kass på namn så det är säkert någon som kommer slänga det här i knät på mig. Men det var ett par, alltså inte två utan en man och en kvinna, som hade lärt känna varandra. De gick båda på musikuniversitet och mannen bjöd hem kvinnan till sig och han erkände att han var Kiss-fantast och hon sa att det var inte hon. Men att hon sa det, jag ska ge Kiss en chans. Är det någon speciell skiva du vill att jag ska lyssna på? Nej, ta en bara. Så hon stoppade in fingret i hans samling och så drog hon ut, ni vet det redan, The Elder. Hon lyssnade på den och så sa det, vilken underbar skiva. Och han sa samma sak. Sen var de ett par och sen hade de pluggat mera och de var ändå inte riktigt nöjda med The Elder som musikaliskt äventyr, så de gjorde sin egen.
Och den här finns ju på en självutgiven CD som en del har. Jag vet att jag intervjuade här i sällskapet innan vi lärde känna varandra, Marco och jag. Varför jag nämner det här överhuvudtaget, det handlar om att de tyckte att Kiss kunde ha gett den här skivan mer och ytterligare en kärleksfull och djupare behandling. Sen gick hon och bröt en arm, så det är svårt, för hon var trummis också. Det är väldigt svårt att trumma med en hand. Def Leppards trummis kan det, men det är utav andra skäl. Men lång omskrivning till Robert. Hur gick det för dig att gå från det som fanns på skivan i någon version till det som vi faktiskt kommer få höra på scen på lördag? Ja, alltså som exempel kan jag säga, jag tror att det var förra året som Todd Kearns och de här grabbarna firade hela The Elder på Creatures Fest. Ja, det stämmer. Det gjorde de. Ja. Var det inte på den här Kiss Cancer eller vad det var? Eller var det på Creatures? Någon utav dem där var det i alla fall. Ja, och jag tyckte de gjorde det jättebra. Och vi kommer göra någonting annat, kan jag säga. Och det är lite så här vad man har för förutsättningar. Jag har till exempel, jag tog in det jag tyckte var viktigast, trummis, basist, keyboardist. Och sen har jag suttit och pluggat låtarna själv och jag kom fram till att jag tyckte inte att vi behövde 2 gitarrer till exempel, vilket de har. De har gjort flera av låtarna ganska gitarrbaserade, vilket är coolt och jag kanske får det låta mer klassiskt Kiss. Jag använder gärna keyboarden mycket där den är på skivan. Och jag tycker det hörs att, det vet ju Alex bättre än jag, men jag tycker det känns som att Ace inte är med särskilt mycket alls. Det känns som att det är en gitarrist som jobbar på den här plattan. För man får inte de här snygga rytmkombinationerna som de gör, framförallt på låtar som Strutter, där Ace, förutom ett bra solo, så han kombinerar sig himla bra med Paul. Och det finns ju inte tillstymmelse till något sånt, utan det är en gitarr nästan hela tiden, tycker jag. Det är lite så jag har jobbat också då, för att tyckte att det funkade. Ja, det låter spännande. Försöker lägga lite fokus på delar av showen som jag har fått en förklarad av Alex Bergdahls Room Service. Och det blir intressant att se vad vi kan återskapa av det. Allt var inte helt sammanhängande i dokumenten där som du läste från. Men inte helt sammanhängande, det var vackert sagt av dig. Då måste jag bara fråga, kommer du ha med den här specialeffekten, den här brunnen som togs upp i en bok en gång i tiden? Var det på den här nej, men du kan bara humma lite så här om du kanske har funderat på det eller? Jag låter tystnaden tala. Oj, då kommer vi sitta och vänta på en brunn här hela tiden. Så att det blir spännande. För att det är mycket konstigheter de hade för sig där. Men det är ju lite Kiss i ett nötskal. Många säger att det här var ju en konceptskiva.
ett movie-soundtrack och allt möjligt som det här skulle bli. Och jag bara satt och tänkte, Destroyer när den gjordes, det är ju inte Kiss för 5 öre egentligen, och det tyckte inte Kiss själva att det var heller. Är Från inte början. Ja, från början. Ja. Sen har man reviderat om det för att den har sålt bra och den varit populär. Då har man reviderat om historia. Men de själva tyckte inte om det. Men det jag undrar där, är inte det en konceptskiva egentligen byggt upp utav Bob Ezrin som har byggt upp det konceptet från början med bilkrasch till slutet med den här publiken och de skriker ut i publiken och alltihopa. Så att jag uppfattar det som en konceptskiva egentligen. Det är ju en efterhandskonstruktion dock. Ja. Låtarna skrevs ju inte för blindkoncept, utan det var väl snarare så att på den tiden så dels så jobbade ju Bob Ezrin gärna konceptuellt i huvudet. Ja. Alltså även Alice Cooper-skivorna har ju ett tema, även om det inte är temaskivor. Men det man ju framförallt jobbade med på 70- och 80-talet, det var ju att en skiva hade 2 sidor. En A-sida och en B-sida. Mm. Och det gällde att du byggde på sida A från låt 1 till låt 5. Och sen så skulle du fortsätta någon form av historia på sida 2 från låt 1 till låt 5. Det försvann ju helt med CD:ns intron, för då handlade det mest om att men jag har 60 låtar här, då trycker jag in alla de 60 på skivan utan urskiljning och så vidare. Behöver inte tänka på vilken ordning de ligger, behöver inte finnas någon tanke alls. Så Destroyer alltså The Elder blev ju en uttalad konceptskiva. Att det här är antagligen del 1 av 3 och det har en homogen-ish story som ska genomsyra hela skivan. Så var det inte alls med Destroyer, för vissa av låtarna hade ju funnits i flera år, andra skrevs i studion och framförallt var det Bob Ezrin som arrangerade upp den skivan då. Och det var ju det han gjorde med The Elder också såklart, men att man kan se Destroyer som en konceptskiva, men den var inte en uttalad konceptskiva. Medan The Elder redan från början var att det här är en konceptskiva, den bygger på ett tema som vi ska jobba vidare med och så vidare. Så det är väl snarare så att det är Bob Ezrins influens där som är kittet som förenar de 2 plattorna. Men visst beror det kanske lite på vad man hur man definierar konceptskiva. Jag har precis läst den här fantastiska boken Alice Cooper av Carl Linnaeus, och där är det väldigt tydligt på alla Bob Ezrin Cooper-skivor att de har ett tema. Men det är ju ingen av dem som är en konceptskiva med en story kanske på den nivån som Welcome to My Nightmare ändå försöker vara, eller kanske till och med Lace and Whiskey på något sätt. Även om den kanske får det äldre och verkar sammanhängande på något sätt. Men You Bangy Stomp är ju inte lätt att få in i storyn. Men det äldre har ju verkligen, där har de ju ändå försökt göra en viktig story på något sätt, kan jag tycka. Medan Destroyer känns mer som de här med Schools Out, man har ett tema. Sen kanske inte en story som går igen, det finns ingen huvudperson eller sådär. Om jag lägger in den här brasklappen då, att när de inte försökte så lyckades de bättre än när de försökte. För att när de försöker på det äldre så blir det ju inte bra. För då är det ju ingen som förstår storyn överhuvudtaget, och jag tror inte de själva har aldrig lyckats förklara den storyn överhuvudtaget. Och det blir intressant att höra på föreläsningen vilken story du ska dra upp där. Men jag tror att det är väldigt viktigt att vi läser mellan raderna om vi ska hänga med i historien. Och så ska vi helst följa det japanska textbladet också för att få ytterligare en dimension i vad det äldre handlar om. Och på vilket sätt ska den ge en dimension? Kommer man i jag tycker det japanska textbladet till The Elder ger en svagt oroväckande dimension som inget annat textblad ger faktiskt. Det måste jag säga. Är det den 4:e dimensionen eller 5:e som kommer där helt plötsligt? Ja, eller någonting däremellan. Herregud. Alex, har inte du gjort en speciell podd eller 2 poddar som handlar om de extremt intressanta japanska översättningarna utav de här inte översättningar av textbladen utan översättningar av Kiss-låtarna? Jo, The Elder har jag gjort. Det är mitt tveklöst mest lyssnade avsnitt.
Stirrande sommaren eller vad fan det avsnittet heter, det har jag till och med lärt mig. Men jag vet inte om jag gjorde ett avsnitt till, för det är ju inte bara The Elder som är rolig på japansk översättning, utan det är ju många andra låtar också som... Men jag kommer inte ihåg om jag gjorde fler, annars är det väl där. Jag får gå tillbaka och kolla, annars är det dags att fortsätta. Du har gjort en, vet jag. Det är ju utsålt, föreläsningen är ju helt utsåld. Och det var ju... kan vi bara nämna då i radio, det tog 6 timmar och 30 minuter att sälja ut. Var det viktigt att nämna det där? Absolut. Ja, viktigt och viktigt. Jag tycker ändå det, när man nu ändå sitter i direkt inspelad radio så är det väl kul att berätta. För förra gången så sålde jag ju ut Sita på 23 timmar och då höll jag på att storkna. Nu släppte vi 30 biljetter till på ett större ställe och det tog 6 timmar och 30 minuter att sälja ut. Jag ville bara nämna, ni kan klippa bort, fast klippa inte bort det helst. Du får nämna det är alltid fint. Men du får inte göra som du gjorde på Sita där när det var förra gången. När du mitt säger att det kommer en evenemang och biljetterna är ute nu. Mitt under föreställningen. Det var ju inte jag som valde det. Det var ju Glickman Mark som tyckte det var då satt vi ju 10 minuter allihop och bokade biljetter mitt i din föreläsning. Jag kan ge 2 tips till Glickman Mark Stockholm. Jag har varit på en del evenemang, precis som flera har varit. Jag har varit på Biograf Skandia i Stockholm som nu har blivit någon slags konsertscen också. Och jag har ju liksom föreställt mig herr A. Bergdahl stå på scenen där och prata om sina grejer. Jag får mig att gå in 500-600 pers och jag tror att det är fullt möjligt. Och nöjer man sig inte med det. Var någonstans var det, sa du? Biografen Skandia, den ligger på Drottninggatan. Okay. Kan man inte ta Philadelphia kyrkan vid Odenplan på en gång? Men man får ta det i steg, Marco. I steg. Nej, och sen då, på en gång. Sen så kan man ju ändå göra Södra Teatern på en gång. Vad är det, 560 pers som går in där. Så att, och jag känner att herr Bergdahl, det ligger inom möjligheternas gräns. Jag fattar ingenting. Jag är bara nöjd att det kommer någon så slipper jag stå här själv. Men ta alla tips. Det känns som en Wayne's World 2-situation här. Book them and they will come. Men samtidigt så länge det säljer ut och det kommer och det är en efterfrågan så är det bra. För att det man måste räkna in i det hela också att som jag har läst av att det är som Trollhättan, det finns en skara som alltid tycker om att åka på de här föreläsningarna. Sen finns det Kiss-fans som inte bryr sig ett skvatt om det överhuvudtaget. Så att det där att hybrisen som Bernt vill gärna ha, det ligger väldigt nära hans hjärta att ha lite hybris och ha helst 1000 fans som står och tittar på honom och sånt här. Men hellre tar det lite lugnt så kommer det och bygger upp det på ett sunt sätt tycker jag. Och det är lite därför jag bokar ju ingenting själv heller. Utan jag kastar ut att jag finns och sen så är det bokare som bokar mig för att de tror på det och så vidare. För jag har varken tid eller intresse av att på det sättet framhäva vad jag pysslar med. Utan jag älskar att göra detta. Det lyfter ju varje dag till oanade höjder liksom. Men därifrån till att hålla på och boka ha mig, det vill jag inte. Utan det är bättre då att bibliotek hör av sig, studieförbund hör av sig eller privata aktörer och så vidare. För då blir det heller ingen smäll. För då blir det inte så att nej men nu fan det är värt det. Nu bokar jag Globen jävlar och så kör vi där och så kommer det 30 pers och så blir det jobbigt för det blir dyrt och jobbigt och så vidare. Men jag håller helt med dig. Jag tycker också om vi säger små så här, steg liksom. Om vi säger så här, det har ju hänt rätt så mycket när det gäller din resa och föreläsningar. Om du kommer ihåg Kruthuset där. Hur många tappra satt det framför dig? Var de 60-70 stycken som satt där och tittade på det eller något sånt? Eller 100? Ja, något sånt. Ja. Och sen hade du ett gäng. Och jag kommer ihåg efteråt att du var inte glad. Nästa gång jag är med så vill jag ha pubben separat någon annanstans. Och föreläsningar. Och jag håller med dig till punkt och pricka för det var lite irriterande. Jag gjorde bara ett par föreläsningar där 2013 och 2014.
Jag tyckte mest det var roligt att prata om Kiss på en scen, men en sak som jag lärde mig faktiskt av just det giget på Kiss in Time, det var att jag måste ha ett dokument att lämna till den som bokar där jag har vissa krav. Därför att jag gör det bara för att jag tycker det är roligt. Ingen annan anledning. Jag behöver inte pengarna. Jag tycker om att få applåderna, men det är inte heller därför. Jag gör det bara för att jag tycker det är roligt att se, och så får jag åka runt och se någon stad jag inte har varit i och så vidare. Men jag tycker inte det är schysst att jag ska lägga ändå en 80 timmar på att skriva en föreläsning och sen sitter folk och super, eller så är det inget utljud eller någonting sånt. Så att jag har en väldigt tydlig kravlista på att det ska vara dedikerat ljud. Jag kommer att visa bilder, jag kommer att visa film, jag kommer att spela upp grejer, och ska det vara alkoholförsäljning så är det efteråt, inte innan och inte under. Men det tog vi till oss 2015, för då absolut. var ju baren på ett helt annat rum och vi var väldigt tydliga med det. Och jag har ju fått, för där det är så, jag får ju intressanta propåer. Ni skulle bara veta hur många pizzeria Torino som skulle vilja att jag stod i en hörna och föreläste om Kissen en lördag, och jag bara nej, jag är ledsen, jag gör bara ställen jag vill göra för jag tycker det är roligt. Ett par gånger har jag avvikit från den regeln därför att det har staden eller på något sätt möjligheten varit bättre än förutsättningarna, men så har det blivit bra ändå. Men jag vill inte gå upp och liksom göra ner mig själv. Jag menar, jag är ju sjuk i huvudet med detta. Jag lägger ju ner ett helt liv på detta. Då vill jag också att presentationen av det jag gör ska spegla ambitionen och passionen. För jag kan inte bara komma hem till någon en lördag och sitta och prata The Elder en timme. Det intresserar mig inte, för det får inte jag ut någonting av mer än att jag kanske får en hamburgare. Så att det är viktigt det där. Men jag ville bara säga det, att det var faktiskt Kiss in Time som fick mig att skriva en liten, ska vi kalla det för rider då? Fast det är ett Word-dokument. Men det hade du helt rätt att göra, och de klagomål som du hade, det höll jag med dig redan då, att det var helt okej, för jag tyckte inte heller. Och det var ju då man lärde sig att publiken vissa gillar föreläsningar, andra tycker om gemenskapen bara. Precis. Då lärde vi oss, både Morgan, jag och Clifford, vi lärde oss via den hårda läxan, måste separera ut det där. Och då var det ju bättre sen också. Och då bjöd vi ju på Bruce Kulick till dig istället, och då var du nog alldeles till dig byxen utav det i alla fall sen efteråt. En av de 4 bästa dagarna i mitt liv. Ja, men oj! Det låter, men du måste ju ha frugan före i alla fall, när du träffar henne. Jaha, det var så. Aj. Vi klipper bort det. Edit it out. Edit her out. Men det var ju fantastiskt. Det är ju... Att få stå på scen med en Kiss-medlem och prata om hans tid i Kiss, det är ju i min värld, jag kommer inte få spela med någon på en scen igen. Det har ju tagits ett regeringsbeslut på att jag ska hålla mig ifrån instrumenten. Så, men det bästa var väl också när han sitter och påpekar, alltså hade vi det på scen? Ja. Jag kan också säga att han gjorde ju en intervju med Ken Sharp nu för några månader sedan till Asylum på Kiss Onlines hemsida. Och då satt jag och hade direktkontakt med honom, för han ville svara rätt på frågorna, men han kom ju inte ihåg det här med scenerna och sånt. Så svaren i den intervjun som handlar om scenerna, då sitter han och hur många scener var det vi hade? När hade vi trapporna? Och det är så jävla roligt att få vara en del av det, liksom hans historia på något sätt. Det är roligt tycker jag. Det är coolt att du kan ge det till honom, men det är också otroligt fint att han bryr sig så pass, tycker jag. Han vill det men jag har märkt att Bruce, han är väldigt noga med Kiss-historien. Han gör sina egna videos. Han är väldigt noga att det blir korrekt och att han inte säger någonting som är fel. Han är väldigt noga, så att den här boken som kommer, den kan bli intressant. Men sen får vi ju se hur mycket han vågar öppna sig om vissa saker där i sådana fall. Ta åt det nu Alex, det här säger jag bara en gång. På en person som pratar om grejer som är så nördiga och så udda, så jag bara sitter och njuter i salongen. Och sen ett antal år senare så blir jag bjuden till att stå på en scen och vara quizmaster för ett litet Kiss-äventyr. Och så blir jag ändå lite sådär
fundersam, kan man göra så här eller inte? Och då kommer jag till Alex, jag tror till och med att det här finns dokumenterat, och ställer frågan, kan man göra så här? Och du Alex väser i mitt öra, skit i alla andra, gör det som du tycker är kul och som du känner dig bekväm med. Någonting sånt väl, Alex, eller? Ja, låter rimligt. Och det gick ju jättebra. Sen var det 4 stycken som gick ifrån den quizen för de tyckte att jag var alldeles för tramsig. Men det tar jag som beröm. Det tyckte jag var fint. Att de visade att här tolereras inte någon tramsighet med våra husgudar, absolut inte. Så att tack till Alex och tack till de 4 som gick. Alex har ju en trogen publik. De är ju med i hela noterna. Nu ska ju du ge det på det äldre. Tänk om publiken börjar gå mitt i det hela. Ja, tänk va. Det vore ju kanske inte kul. Men jag tror att det skulle säga mer om oss än om det äldre. För de kommer ju dit och vet att de ska få höra det äldre. Så att då får jag väl ta den. Men jag är inte orolig för hur ni spelar. För vad jag vet så har du en fruktansvärt bra sångare med dig där. Och du är ju själv fruktansvärt duktig också. Och grattis till... Det första kan jag hålla med om. Ja, men du är duktig själv också. Så sluta ömka här nu. Men och sen får jag gratulera dig att du är ju bokad på en festival, såg jag där. Ert namn dyka upp också. Ja, tack. Captain Blackbird, var det Captain Black eller var det andra bandet? Nej, det var nog Captain Blackbird. Beard väl? Ja, precis. Captain Blackbeard och om man inte ska gå händelserna i förväg här så kanske det blir nog mer också. Men... Flera band? Ja, du har ju hur många band som helst. Hur ska du splittra på dig själv när du har så himla många band? Är det inte jobbigt det där? Nej, det är inte så jobbigt. Men grejen med det här faktiskt var ju att jag hade precis bestämt mig för att jag skulle starta ett Alice Cooper tributeband och vi skulle klä ut oss och köra showen och allting. Jag hade tänkt på det ett tag och så råkade jag ha några månader utan gig så då blev jag lite rastlös. Och så hann vi köra 2 rep och så dök det äldre grejen upp. Så egentligen var det då att vi arrangerade om lite i den sättningen och satte Alice på is och började repa det äldre istället. Så det var lite därför vi var lite halvt redo. Okej, så Alice ligger där och bubblar fortfarande i alla fall? Ja, så om någon önskar Mr. Nice Guy kan vi nog riva av den också. Okej, som extra nummer då i sådana fall då? Ja, precis. Du kan ju stoppa in det men du kan ju ha det som extra nummer i konceptet där. Att nu kommer ett riktigt koncept istället. Ja, precis. Men jag ser en grej framför mig. Nu är min hjärna som den är. Men jag ser framför mig, Robert, hur ni kontaktar olika företag och säger ursäkta, men vi skulle vilja köpa en giljotin. Vet ni vad man kan köpa en giljotin? Vi ska använda den lite grann. Ja, det hade ju varit en syn eller vad man ska säga. Men jag gillar att göra massa grejer och för att få saker gjort så gäller det att tänka väldigt praktiskt. Vad kan man genomföra? Så att min plan var ju att bygga en elektrisk stol, vilket kändes mer rimligt. Ja, det är ju redan spännande. Riktig för övrigt. Ja, det är jättespännande. Varför inte en riktig? Då hade det varit lite mer spänning i det hela också. Spänning sa han. Spännande, ja. Jag har ju väldigt mycket spänning i mitt jobb redan så att jag behöver inte... Nej, det vet vi. Det vet vi att du har. Är det där du får alla dina funderingar också då? Det är inte omöjligt. Jag kör ju tåg om jag ska vara tydlig. Där finns det ju spänning. Ja, men det är väldigt spännande. Men då sitter man ju och stirrar ut liksom ganska länge emellanåt. Och då kommer man ju på massa grejer som man vill göra men kanske inte borde eller ha tid. En fråga innan vi ska avsluta här, för att ni kan ju inte avslöja någonting vad som ska hända där riktigt. För jag tycker det ska vara här. Vi vet att albumet ska spelas live. Vi vet att vi ska komma få höra allt om det äldre och lära oss saker som vi inte hade någon aning om att vi behövde och datum som vi ska fira sen i all oändlighet.
mina barn kommer bli frustrerade och säga varför ska du fira det där? Det har Alex sagt, det är en kissgrej. Så att det blir lite jobbigt. Men vad ser ni fram emot och vad vill ni att publiken ska ha pluggat in innan de kommer dit och tittar på er? För min del behöver ingen ha pluggat någonting, utan jag hoppas att jag ska stå för... Man får bara tycka det är lite kul. Öppet sinne. Ja, för att det är inte bara, det här är inte bara för de som älskar The Elder eller älskar Kiss, utan jag försöker göra föreläsningar som ska kunna funka för de allra flesta. Det är ju ofta lite roligt och spelar upp grejer som är lite konstigt och knasigt och sådär, så att man behöver inte plugga så mycket, men det är en mastig jävla föreläsning. Alltså bara akt 1 är jag rädd för hur i helvete jag ska få ihop på en timme. Den kommer jag dra över, det är jag övertygad om redan nu. Men så får jag försöka hålla ihop det på akt 2. Men jag har fått lite respit från Glickman och Marx. Ja, Så alltså man får bara ladda ländryggen så att du kan sitta i lugn och ro och njuta av galenskaperna. Och sen så reser vi oss upp och gör lite övningar i pausen. Kommer jag bli nöjd utav det här då? Jag som inte gillar det äldre. Kommer jag vara nöjd när jag går därifrån? Jag tror... det tror jag faktiskt. Jag tror du kommer uppskatta engagemanget till att få ihop den här storyn. Jag tror du kommer uppskatta ett par detaljer som du antagligen aldrig hade tänkt på. Du kanske har sett eller hört, men du har inte tänkt på det i de här banorna. Jag tror avslutet kommer att göra dig lite rörd, kanske. Och jag tror att det du tar med dig är att du behöver inte gilla skivan. Men fy fan vilken spännande tid detta är. Det tycker jag redan att det är en spännande tid. Så att det här nu har du höjt förhoppningarna för mig här. Nu ligger det här uppe. Och Robert, ska du hålla mig här uppe sen? Oj. Kan vi ge prestationsångest här? Det ska du är så pass duktig så jag tror inte du behöver ha någon ångest överhuvudtaget. Jag har inte så mycket utrymme att chocka. Skivan är ju det vad det är. Och vi ska försöka leverera den på ett bra sätt bara. Om någon ska förbereda sig på något sätt så kan ni öva på det här. Det har vi övat på. Det ska vi öva på. Det ska vi öva på. Däremot är jag lite orolig över schemat. För att det verkar som att jag kanske måste rigga och soundchecka så jag missar det mesta av Alex. Och det har jag sett fram emot hur länge som helst nu. Så du får väl se till att de öppnar tidigt där då. Ja, så att du hinner. Sen har du ju ett break nästan på 2 timmar innan de släpper in oss dit. Och precis. Jag får kolla om jag känner någon som är bra på att göra bootlegs annars. Ja, men man får ju aldrig spela in föreläsningen, Alex. Nej, det får man inte. Han är väldigt hård för man får inte spela in. Nej, det har jag hört om. Det. Man får inte spela in konserter heller, va? Nej, det får man inte. Nej, det inte. Satan, jag har hört om det. Det är jobbigt. Jag kan säga så här, jag som har gjort bootleg-inspelningar av en viss Kiss-föreläsare och lagt ut det på internet. Jo, det har jag gjort. Har du gjort det? Ja, men... Han säger jättetydligt att du ska inte göra det. Ja, men sista gången, och då var vi 23 i salongen och det var brinnande covid runt omkring oss. Jag tror ändå att det var bra att jag gjorde det. För tänk den föreläsningen om Eric Carr. Tänk om ingen kom. Och det gjorde de ju inte heller, därför att de var ju rädda för covid. Ja, just det, det var då jag var sjuk. Ja. Fan. Och då kom föreläsaren på mig och så sa han det att nej du Bernt Månsson, om du inte vill bli portad från mina framtida föreläsningar så får du sluta här och nu. Och då gjorde jag avbön och jag har inte spelat in 1 minut sedan dess. Ja, vad bra. Då lärde du dig någonting av det i alla fall.
Men kommer vi få se Eric Carr-föreställningen någon mer gång? Inte Eric Carr, vad jag vet nu, det är lite på beställare, men jag har en Ace Frehley, jag har fått en beställning på en Ace Frehley-föreläsning i Nyköping i vår, eller i vinter. Ja. Så den ska jag köra där, och jag kommer att köra den i Lund också i maj. För det är ju 50 år sedan Destroyer och Kiss första Sverigebesök, så Peter då i Lund ville jag skulle ner och köra en Destroyer, men kan inte göra något om Ace. Och då sa jag det att jag ska göra en föreläsning om Ace där. Ska vi göra en dubbel cheeseburgare där då? Så det blir 2 föreläsningar i Lund i maj också. Så Ace kommer jag göra ett par gånger. Om någon annan vill ha den så får de ha det. Men det blir ju om Ace Frehley. Det blir det blir ju om Kiss delvis, men fokuset är ju på honom då, så det blir väldigt mycket soloprylar också och sådär. Men det låter ju spännande där. Då finns det ju mycket. mycket att se fram emot här också. Det är inte aktuellt med Ace i Stockholm, inte ännu vad du vet i alla fall. Inte alls vad jag vet ännu och så vidare. Jag var ju i Stockholm för 2 veckor sedan och på semester bara och gick och tittade på teater och sånt. Och då var vi i Livrustkammaren, den innersta salen där, som är som en liten hörsal. Där skulle man ju köra en föreläsning en gång. I valven liksom. Du menar i Livrustkammaren? Är det någon som känner någon på Livrustkammaren och tror att de kan tänka sig att låna ut den? Jag känner en som jobbar som guide där. Så kan vi ju förhala in en Ace Frehley-föreläsning i Livrustkammaren. Det hade väl varit en jävla fet arena. Ska jag fråga honom lite fint där? Kan man prata Kiss där? Kan man hyra innersta lokalen? Ja. För det hade ju varit fett. Jag tänkte, de visar nämligen en film där inne om dräkterna och sånt de visar. Ja. Och när vi satt där så satt jag och tittade runt. Och fan, här skulle ju vara kul ju. Så då satt du och tänkte på Kiss-dräkterna istället på väggen? Jag är rätt fascinerad över de här gamla kungamantlarna. Och Vem hade du som guide? Presenterade han sig som Joakim Hultman? Jag hade ingen guide, utan det var du hade ingen guide, ensamma, jag och Jenny, och så tittade vi på en film bara. Så det, Men jag känner guiden Joakim Hultman där och som jobbar på slottet och guidar nere i Livrustkammaren. Hälsa från dig. Jag ska hälsa från dig. Intresse finnes. Jag kan säga så här. Det slog mig bara en grej. Estelle och hennes mamma Victoria var tittade på Kiss i full Kiss-mundering för några år sedan. Tänk om det är som så att det sitter några Kiss-fans inne på slottet och diggar och skulle tycka att det var kul att ta den här hemliga trappan ner i Livrustkammaren och få lyssna på Alex Bergdahl när han berättar sina fantastiska historier. Och du kanske till och med skulle kunna bli en hovuppläsare. Ja, jo, absolut. Ja, vi får väl presentera. Ringer från hovet och vi behöver Dynasty nu, 1 timme. Ja. Den var bra. Vi behöver Dynasty. Det vore en snygg slogan på Alex Bergdahls room service, kunglig hovleverantör. Kunglig hovleverantör, ja. Skulle du klara av att ha den titeln där då? Eller skulle det få bli för mycket hybris där så att du blir som Bernt? Nej, jag får ingen hybris av det. Du blir ingen Bernt då och svävar iväg? Jag skulle faktiskt gärna, jag tycker ju jag gillar ju människor. Jag är ju en människomänniska. Och även om jag avskyr monarkin som ämbete, så tycker jag att Victoria och Daniel verkar vara mycket, mycket sympatiska människor. Vänliga, humanitära, mänskliga och intelligenta. Jag skulle väldigt gärna snacka skit med dem om livet eller någonting sånt. Det hade varit skitkul. Men deras titel skiter. Men det finns ju anlag i kungliga familjer att de är ju väldigt kloka, så de gillar ju rätt lag också, AIK och allt det här. Så att det finns ju förutsättningar. Jag har aldrig förstått mig på bandy. Det är 2 racket och en puck. Ja. Det har jag förstått. Och så ska man... Ja, det är något med handskarna där. Ja. Jag förstår inte. Så vi lägger det åt sidan. Ska vi ha ett avslut här nu? Eller vad ville Bernt säga något viktigt innan? Nej, men det var så här. Jag ser det här framför mig. Livrustkammaren.
de kungliga som sitter på extra stoppade stolar. Och sen så finns det en hovmusikant som följer med och liksom på något sätt kompar Alex föreläsning, lite sådär diskret på en akustisk The Elder-gitarr eller någonting sånt. Det kan ju vara Robert Might kanske. Jag var helt beredd på att du skulle säga hovnar. Jag tänkte, ja, jag tar det. Men okej. Alltså tanken alltså den fanns i mitt huvud, men så tänkte jag det att jag är en väldigt snäll och oftast väldigt fin människa, oftast. Och då, men å andra sidan, hovnarrens ämbete, nu har Den jag är för rätt så sig, viktig. Den är viktig Mm. roll. Den är nu har jag mycket för sig viktig. Alex med här och han kan mycket om flera saker. Så att inte jag säger att det var en väldigt duktig och fin titel på sin tid. Ända tills de tyckte att kvaliteten på hovnararna gick ner sig och därför avskaffades ämbetet. Men Jag vill bara säga att jag ser så mycket fram emot den här föreläsningen och att få vara med på samma event som Alex. Och inte för att genera honom, men jag tycker Alex ger så mycket till oss Kiss-fans. Och när Kiss slutar ge så har vi Alex. Jag tycker han är Kiss-världens Indiana Jones. Han hittar något och då vill han dela det med oss. Och jag Ja, fattar inte varför det var väl det en bra smeknamnet inte beskrivning. har tagit fyr. Men det är som jag alltid har sagt, när vissa kan tycka att Alex far iväg i poddarna och det är tungt att lyssna, så har jag alltid sagt så här, men gå och titta på honom live. Då kommer du förstå honom väldigt bra hur han är och då kommer det bli väldigt lätt att lyssna på poddarna också. För att ser du honom live, då har han scenen, han har skärmen, han har sitt kroppsspråk och han är precis som han är i podden, bara att du ser honom live där. Och det gör väldigt mycket. Och du är väldigt duktig på scen, Alex, när du är där. Sen att du kommer ifrån dig ibland och sånt där, men det är charmigt. Jag tycker det är charmigt på ett sätt. Att du är lite så här, shit, nu händer det någonting där. Som tur så kommer det ingen katt i alla fall på scen. Och, Nej, och nej, det är bara i podden. sånt här. Och så att man får ta, men jag kan ju säga livepodden som jag lyssnade på, eller Dress to Kill, var det Dress to Kill? Ja. Ja, Dress to Kill-boxen. Det var inte lätt att lyssna på jobbet för man var ju avbruten, så jag vet inte hur många gånger jag fick spola tillbaka och lyssna på det där. Men det hjälpte faktiskt en del sen när vi pratade om boxen sen på kvällen faktiskt. Så att det vart bra. Det vart bra på det. Jag kan till och med vara taggad när klockan ringer 3 på morgonen när jag ska åka till jobbet, för jag vet att idag kommer det vara lätt att köra tåg. För idag kommer Alex prata om en kissbox i 2 timmar. Ja, det är mycket, det var mycket fakta sista. Oj, det var mycket datum. Och jag kan ju bara säga när vi spelade in podden med Roger här om de här Kiss-kalenderariet som han drar upp där. Helvete vad svettigt det är att klippa sådana där poddar. Det flyger datum hit och dit. Och var var jag någonstans här nu igen? Ja, det var det datumet jag skulle leta bilder. Men nu har jag pratat med Roger om hur han ska lägga upp nästa så att det går lite fortare att klippa ihop det där. Så att jag slipper leta allt för mycket. Men jag har varit rätt så nöjd ändå med det avsnittet när man tittar på YouTube. Det har varit rätt så bra med häftiga bilder och alltihopa som jag hittade på olika ställen. Där kan man ju fråga Alex, är du nöjd med datumerna som Kiss har spritt omkring sig under 1975? Eller är det lika spretigt för dig som för oss andra? Hur menar du? Jo, eftersom 1975 var ett otroligt spretigt år ur ett Kiss-perspektiv. I alla fall är det intrycket som vi får om vi lyssnar på allting som Roger Nilsson har presenterat. Det händer mycket, det är det du menar. Det händer väldigt mycket. Det är Jo, det ena och det andra. Jo, det gör det, men det är också naturligt. Det är ett band som är i början av sin karriär. Så att och då dessutom i början av sin karriär har bestämt sig för att spela in en liveskiva som inte blir bra, så de måste fixa med den. Samtidigt som de ska spela in en 4:e skiva. Och så att det händer ju mycket, absolut, men jag tycker inte det är rent datummässigt. Det enda som stör mig lite är att jag inte har kompletta studiologgar och sånt från sommaren, för där är fortfarande lite höljt i dunkel med exakt vad som hände per dag och så vidare. Och när de spelar in de här demolåtarna i Magna Graphic, det är ju någon gång i juli. Tidigare hette det att det var augusti, men vi har kommit fram till att det är juli, men vi har inga datum på det, vi kan bara gissa oss till och sådär. Så det är mest sånt detalj så som stör mig. I övrigt tycker jag året i sig är
väldigt fascinerande. Eftersom det är det sista året på den nivån. Från och med 76 så har de ju tagit 3 steg ut på stegen och allting blir mer styrt. Och det kommer man att märka i 76-föreläsningen jag ska köra. Att det här lite busiga, farliga och spretiga förvisso från 74-75, det försvinner ganska snabbt 76 när nu ska jag inte dra hela den föreläsningen, men när det händer grejer i organisationen KISS tidigt 76, när de märker att det börjar gå bra nu, då mejslar man också ut det där som är lite roligt att forska i. Det blir lite mer homogent, lite mer smooth. Nu är ju inte Kiss ett smooth band, men ni fattar vad jag menar. Det blir inte Tulsa till Danbury till Johnstown liksom, utan helt plötsligt så börjar det finnas lite mer tanke i hur man ska lägga upp turnéer och inspelningssessioner och annat. Det jag tycker är roligt också när det gäller Alive, om vi ska prata, för det var ju det att du hade ju föreläsningen för oss i Trollhättan. Sen när Destroyer kommer ut så har Emil Örtenmark gjort en artikel där han sammanfattar stort sett de här i datumen, vad som händer. Och det som jag tyckte var roligt här nu, för att när Dress to Kill-boxen kommer så är det ju väldigt många amerikanare fortfarande som säger att ja, nu får vi höra ursprungsinspelningen utav Alive-skivan. Och då hänvisar de bara till Cobbohol-spelningen. Här är ursprungsspelningen. Så här lät det och sen har de fixat ljudet. Och så får de se den här förklaringen där. Jag tror många amerikanare kan ha blivit chockade och tänker jävla svenska. Tror de att de kan allt, de där jävlarna? Oh ja, och det kan de. Problemet är att det finns mer kunskap här borta än vad det finns i USA. Sen finns det de i USA som har kunskap också. Så jag drar inte alla över en kant. Men de flesta har väldigt svårt. Och det har man sett på de här boxarna. När de har unboxat Dress to Kill-boxen, hur de presenterar det hela. Då märker man okunskapen, medan andra säger som Julian Gill, ja, här har vi fått den här och det användes bara det och så kommer det därifrån och sånt här. Så att det är väldigt olika kunskap. Så det är intressant att se det där att Emil Örtenmark, han kanske får pisk nu till amerikanerna. Jag vet inte hur de reagerar på det där. De kan inte piska honom. Nej, han har på fötterna, varenda ord han skriver, det är vägt på guldvåg. De kan inte piska honom. Och sen är han väl mannen som inte rör en min överhuvudtaget. Han kan ju vara ett stelt ansikte vad du än säger också. Men otroligt duktig, så det tycker jag det var roligt att se den artikeln. Och den var snygg också med sin rätta. Och det var innan jag visste hur Alive-boxen skulle ha rosa. Jag bara plockade den färgen för jag tyckte att det var en bra komplementfärg. Och så stämde det med boxen fan också alltihopa. Så det var lite häftigt. Bästa låten på Elder? Ja, jag kan ta min, för jag känner ganska säker på att jag gillar Just a Boy bäst. Okej. Och med betoning på ganska. Jag tycker Paul Stanley sjunger så snyggt. Det är fina melodier, det är bra gitarrsolo, det är jättekonstig text. Våran hårdrocksgud sjunger i falsett att han bara är en liten pojke. Hur kan man inte bli glad då liksom? Ja, det var ett uddaval tyckte jag faktiskt. Så att det är häftigt. Då förstår jag när den spelas att då ska vi titta extra noga på dig, hur du njuter på den låten då. I sådana fall. Och Alex, absolut. Har du någon favorit? Det är nog dött lopp mellan The Oath och Under the Rose. En skitbra Paul Stanley-låt mot en av de mest ödesmättade låtarna Kiss har spelat in och ett av Ace bästa gitarrsolo. För det är ju faktiskt Ace som lirar det solot. Ingen press. Dött lopp. Idag säger jag Under the Rose, men det skulle kunna ändra sig. Robban, om ni saknar en körare till Under the Rose där, de feta, så bara kalla på mig så springer jag ut också, för jag kan texten där. Och kan jag inte den så hittar jag på något om en häst, så det ordnar sig.
Vi kör japanska texten, va? Jag kör japanska texten då Ja. och ni får den andra. Ja. Är du Ja, säker på att du orkar det, Alex? Nej, det vet jag fan. Men alltså, jag hade faktiskt tänkt skippa gigget på kvällen för jag är trött efter mina föreläsningar. Det är jag den första att säga. Sen så sa Josef på Glickman Marks, ja det är Robert Meid som ska spela. Jaha. Vad sa du? Ja det är Robert Meid som ska spela. Vad fan, ja, då får jag ta mig i kragen och vara ute lite längre denna kvällen också. Det ordnar sig. Ja, det är värt det. de stänger ju istället klockan 10 och bandet går av mycket. Jag tror att ni går väl... Ni har väl spelat färdigt 8:30 eller något sånt där? 8:30 har jag för mig. Klockan 10:10. Jag känner att det finns en liten risk att de stänger när vi spelar Mr. Blackwell. Men vi får se. Jaha, alltså. Det där låter oroväckande. Eller är det på... Nej, Det var vi ska bara en höra hänvisning allt. till hur bra jag tycker den låten är. Jaha, okej. Ja, men du Inte ska, så mycket. du ska göra underverk med den. Ja, Det är en det tung lämnar jag låt. till basisten Fredrik. Ja, Han har också skaffat pedaler här så att det ska låta fint och bra. Jaha, okej. Det låter... Nej, men vad trevligt. Då kommer vi kanske se dig där i kören då också, Alex. Och... Ja, jag kommer att sjunga med från golvet i alla fall. Ja. Jag kommer inte att banda denna kvällen. Det säger, om du inte vill det, Robban. Jo, eller ja, alltså om det inte är något komplicerat så. Jag svarar nästan hellre på den frågan efter giget. Kan man göra det? Ja, Det där ville jag inte att du skulle spela. nej precis. Du har ju fortfarande 2 veckor kvar innan du ska uppträda. Men nyss Tänk på sa det. du att jag ska lira imorgon. Ja, men det här är inspelat i dåtid, men idag Aha. pratar vi nutid. Och då Jag har blir du 2 veckor. jättestressad. Det här är inspelat i dåtid. Men, Men det är, Alltså- det är en sån här Bernt-resa. Bernt älskar sånt där. Och Bernt, var tyst nu för nu ska vi stänga. Du ska inte säga Jaha. någonting här. Nej, men då säger jag ingenting. Det fattar Nej. ju vem som helst. Att jag gör ju som du Så säger, att, Marco. ska vi Nästan aldrig. tacka pojkarna här nu och så syns vi imorgon. Tack, En härlig tack. föreläsning och sen en härlig show. Och sen, Tack så var det mycket. falsettsång du skulle bjuda på, Alex, eller var det bas? nej, jag tar inte falsetten utan det blir ett mellanting mellan verkliga toner och påhittade. Okej. Och Perfekt. kom till alla som ska komma på föreläsningen. Jag börjar 2, inte en sekund senare. Jag har så mycket jag måste hinna med och det kommer att vara ett mycket speciellt intro också. Så att jag börjar verkligen i tid. Så kom i tid för Ja, bövelen. nej, men vi kommer vara tid där. Det behöver du inte oroa dig för. Det reser folk från Göteborg till och med upp till föreläsningen, vet jag. Det kommer folk från halva Sverige för detta. Ja, och Johan Wallin alltså. kommer till och med där uppifrån och ska titta på det. Skulle Johan komma Ja. också? Om Fan vad tågen roligt, funkar- han har inte träffat sen Nej. Umeå. Fan vad roligt. Om tågen funkar och inga översvämningar i mancaven så är han där. Cool, Ja, han det var sagt. roligt. Ja. Ja, så att det blir riktigt härligt och roligt att titta. Så ska man önska, nej man får inte önska något sånt där, man får bara säga hoppas det går bra då. Man får säga break a leg har jag för mig. Eller vilken Nej, bransch jag vill är inte det att i? de ska hamna på sjukhus här för att bryta ett ben eller sånt där. Nej, inga sådana där dumma. Nej, men det är så säger de där borta i USA i alla fall. Ja, Och jag vet okej. inte vad man säger på scenen i Sverige. Det där låter, vet ju bara det där Alex låter och trampigt Robert. där. Break to leg. Det där. Så att nej, vi hoppas att allting går bra och så hoppas vi på otroligt bra kvällar. Och allsång till, vad Tack. hette den där klickvisan? Aj. Aj, Ja, just det, den var så aj, kort. aj. Aj. Det låter som en reggae-visa. Aj. Men ha det bra och så syns vi imorgon. Tack, kul att Hej. se Tack er. och puss. Tack.